try to catch me howling at the moon. Välkommen till ett nytt avsnitt av Sveriges snabbaste podcast. I det här avsnittet så träffar vi Niklas på Pirelli. Vi pratar om hur man tar hand om däcken, vad som är viktigt och lite grann hur man ska tänka när man ska köpa däck. Och framförallt få dem att hålla och få det ultimata greppet. Jag är Camo och jag tar ett snack med Niklas. Häng med! Då får jag börja med att hälsa er välkommen till Termadäck nu och Speed Circus podcast. Tack så hemskt mycket! Tänker jag börja med att du presenterar dig själv. Ja, jag heter Niklas Eriksson. Kommer från Pirelli. Där jag jobbar som försäljningschef på vår motorsportavdelning. I Sverige, Norge och Danmark. En ny roll sen som jag har sedan 1 januari. Okej, från i år alltså? Ja. Så det är nytt jobb från och med i år? Ja. Mm. Men jag har varit i techbranschen. Ganska länge, sen mitten på 90-talet. Jag hade egen gummiverkstad och jag har jobbat hos andra däckleverantörer. Jag har designat fälgar, jag har grossat fälgar och däck. Och jag har även jobbat i däckkedja som senaste tiden 8 år på Däckia. Mm-hmm. Ja, men då har du varit med i däcksvängen ett tag i alla fall. Det har jag varit. Ingen nybörjare. Det har varit. Aha. Och sen har jag haft motorsport då som ett intresse. Ja. Jag gillar väl allt egentligen som går fort, som låter gott och både på 2 och 4 hjul. Och det kan vara häftigt med lite traktorpulling till och med. Ja, allt som där det är muskler. Ja. Hur började ditt motorsportintresse då? Ja, men, om man bor ute på landet där det är många som kör rally så började faktiskt min på motorsport som mekaniker. Ja. Jag är bilmekaniker från början. Och när polaren skulle ha någon som skruvade med rallybilen så fick man följa med. Så att rallymekaniker, där började väl då. Ja. Och sen, jag var inte speciellt sugen på att köra själv, framförallt inte på grus. Jag är sjukt imponerad av som klarar av att köra fort i skogen utan att veta vad som kommer rallyförare bakom. Rallyförare är ett speciellt streck alltså. Absolut. Ja, ja. Nej, men däremot så köra på bana. Så att 96 tog jag min licens. Mm. Och började i SSK, det som hette Fyndbörsen Cup då. Ja, det kommer jag ihåg. Ja. Mm. Så där började min karriär och sen har den fortsatt. Nu är det faktiskt 10 år sedan jag tävlade. Men åka på bana gör jag fortfarande lite grann, men nu är det bara på med 2 hjul då. Då kör jag hoj istället. Vad kör du för hoj då? En Duke, KTM Duke 890. Ja. Så en liten lätt maskin. Ja, precis. Jo, men det är en ganska bra allround-maskin. Det är ju ingen raketräs eller skrivraket, utan det är mera... Nej, men den är ju sjukt rolig. Ja, och de går ju rätt fort faktiskt. Här, ja. Mm. Ja, jag kommer från början också från 2 hjul nämligen. Ja. Men det var länge sedan. Det var också där 96 som man började med. Ja. Men, men vad trevligt då. Hur kommer det sig att du halkade in på det här samarbetet med Time Attack då? Ja, det var, man kan väl säga att det var redan påbörjat lite grann när jag klev in i rollen, men jag har ju inte bromsat det här på något sätt, utan snarare tvärtom. Mm. Racing och motorsport överhuvudtaget ligger ju väldigt varmt om hjärtat för Pirelli. Mm. Och en väldigt viktig del. Ja, och Pirelli är ju med på F1 också. Ja, och VRC. Ja. Så att de bästa förarna ska ju alltid köra Pirelli, brukar jag säga. Aha, ja. Nej, och då vill vi också vara med i de serierna som har en bra tillväxt och där vi ser en marknad för våra produkter. Och här går vi ju in då i 2 klasser med våra R-däck. Mm. Så det blir ju som enhetsdäck. Ja. Enhetsdäck, jag har själv tävlat på enhetsdäck och vi möter väl på några som kanske är lite skeptiska till det nu i inledningen, men med den erfarenheten jag har så det är ganska skönt att köra en klass med enhetsdäck. Ja, för men då vet man ju att det inte är något hokus pokus någonstans, utan då är det lite mera föraren upp också. Du behöver inte hålla på att testa en massa själv. Nej. För att alla kör på samma fabrikat. Ja. Då kan man ägna tiden åt finjustera andra saker på sin bil istället. Mm. Man har nog att tänka på det faktiskt. Så det kan bli skönare med ett moment mindre att fundera över. Jo, det är mycket att pilla med när man står i depån, så är det ju. Absolut. Och hålla koll på alla temperaturer och vinklar och sånt. Ja. Ja,
Jo, men så är det. Så då... Ja, just det, samarbetet var redan börjat. Ja, det var påbörjat. Då. Ja, och sen nu har du då varit med och kanske då tryckt på det lite till då. Ja, så jag vill ju att det här ska bli bra för alla. Och alltså, inte bara att vi är en leverantör av däck. Vi vill liksom vara en partner i det hela så att vi kan lyfta motorsport. Ja. Vi har ju lite grann det i våra gener på Pirelli att vi ska ju se till att vi får fram bra förare. Ja, jag körde Pirelli faktiskt när jag körde road racing. Ja. Ja, det var utan tvekan det bästa däcket på den tiden. Ja, ja. Ja, så var det. Men och nu har ni ju dragit hit lastbil och däckmaskiner alltihopa ju. Japp. Så ni står här och kränger däck nu. Det kommer vi ha varje race. Och vi har ju ett lite speciellt upplägg då som jag jobbar ju på huvudkontoret Pirelli. Alla våra motorsportprodukter har vi en agent som säljer, så det är Anders Åberg som står här som kommer vara ute, och han är den kanalen vi har ut för att sälja våra produkter. Så han säljer ju både rallydäcken och alla slicks och alla R-däck. Och det är ju för att ofta är det ju ett större engagemang än att bara sälja däckerna. Och då vill vi koncentrera det till en som blir våran specialist helt enkelt. Då. Ja, precis. Så att när man ska handla grejer då är det inte dig man ringer utan det är till Anders. Ja. Ja. Och så jag levererar ju till Anders och vi planerar ju alla, vi gör de forecast, alltså planeringsleveranser och sånt gör vi ju tillsammans så att vi ska få hem rätt saker i tid. Och i rätt volymer och rätt produkter. Precis. Ja, men det låter som ett ganska bra samarbete ni har då. Absolut. Ja. Men sen är det ju inte alltid så lätt för att man ska veta att däckerna som vi kör på det finns inte oändligt många däck att få tag på, så att man måste ligga på väldigt mycket från fabriken att vi måste verkligen ha de här däckerna. Tillgången är begränsad, ja, så ska säga. Ja. Det är ungefär som när man åker Porsche liksom, man får vänta om man ska ha en Porsche. Så kan man få vänta om man ska ha sina däck också. Ja, precis. Så det gäller att man är ute i god tid och nu med coronasituationen som vi har samtidigt har ju gjort att vi har en väldigt stor brist på däck generellt i världen. Alltså. Ja. Det är brist på det mesta tycker jag. Ja, jag bara pratar med några stycken här i depån så är det liksom, du kan inte bygga en altan för det finns inget tryckimpregnerat virke och alla möjliga saker som det fattas. Så att det är kanske en uppmaning till alla förare här att vara ute i god tid när man ska beställa sina däck. Ja, precis. Så ingenting... ja, men nu jag går bort och köper ett däck här nu i pausen. Nej, det är inte så lätt. Liksom. Det är inte så lätt. Nej. Det här är ett R-däck här då som ni har med. Delar det gummiblandning med något annat motorsportdäck någonstans? Oj, det där hålls nog ganska hemligt. Men man kan väl säga så här att skillnaden på vårat R-däck gentemot många andra leverantörer, det är att vi gör däcket främst för att bankörning. Och sen är det meningen att du ska kunna åka med din bil till och från banan. Alltså däcket är ett track day däck. Ja. Från, alltså det är liksom, och det är fortfarande gatgodkänt. Det är fortfarande gatgodkänt och det är med ett stort fokus på banan. Alltså man kör till exempel klasser ner i Europa, alltså världsomspännande Lamborghini, då kör man Trofeo Cup liksom, alltså precis. Trofeo Challenge då. Ja. Och det kommer ju av Trofeo däcket. Ja, precis. Jo, men alla vi som har kört R-däck på gata vet ju det att framåt september där, då får man vara försiktig. Annars åker man av. Ja. Då är det inget grepp i det. Nej. Du måste upp tempen liksom. Ja. Ja. Och ja, då är det ju gjort för bana. Ja. Ja. Då är det inte gjort för att åka och handla på ICA. Då får man vara försiktig helt enkelt. Även om det då är godkänt för det såklart. Men ja, det är inte optimerat för det. Det är väldigt halt när det är kallt. Ja. Så är det. Ja, men det är ju ett tecken på att det är ett helt enkelt ett bra racedäck. Ja. För de ska funka när de blir varma sen. För det blir de på banan. Om man ska upp i helst 80 grader. Ja. Då funkar det bäst. Du kan gå över upp mot 100 också. Så att har du ingen temperaturgräns då? Vet du? Ja, men 110. Ja, sen så ska man inte gå. Nej, då är det någonting som är fel. Ja, då blir det halt. Ja, det är någonting som är fel då. Så att du ska ligga där någonstans mellan 80 och 100. Då har du en bra arbetstemperatur. Ja, men det låter ju bra. Sen mår däcken av bra av att man värmer och sen att man gör en liten sänkning av däcktrycket. Man går ut och värmer upp sina däck. Går in och kollar och gör en liten sänkning av trycket. Då får man en stabilisering av värmeutveckling. Så man ska gå ut på lite för högt tryck första passet? Ja, alltså. Lite grann. Ja, men... Säg att man går ut på
vi leker med tanken, du går ut på 1,8 och så liksom kommer du upp och så går du upp till du värmer upp den till 2,2. Ja, precis. Ja, då sänk ner den till 2,1 då. Ja. För då får du att den stannar av. Annars kan den fortsätta att bygga tryck 2,3, 2,4 så att det blir för mycket då. Så att den här lilla dippen som man gör är väldigt nyttig för däcket. Okej. Okay. Så att det mår den bra. Mm, det hade jag faktiskt ingen aning om. Nej. Det har jag hållit på ett tag. Mm. Det har inte grabbarna lärt mig än. Nej, men du har ju inte heller gått in kanske och kollat vad du har. Jo då, det har jag. Ja. Jag kollar ju däcken och visst, den stabiliserar sig hyfsat bra. Nu kör jag på ett annat fabrikat för tillfället. Men, ja. men i övrigt, liksom, det där kan jag nog tänka mig kan gälla ganska många olika däck. Mm. Jo, men det behövs en liten dipp, så den må du bara vara bra av. Så mm. att, ja, det blir någonting för de som lyssnar att tänka på att kör lite grann och sen... Ja, och för då du överhettar aldrig däcket heller. Nej. Så att, det är ett bra råd. Mm-hmm. Att ha koll på trycket. Ja, men det är kul. Men nu, vilka andra kända klasser? Ja, vi har nämnt Torfeo Cup där och sen även såklart F1. Men vilka andra sådana här kända klasser är ni med och kör? Ja, den största volymmässigt, GT4. Ja. Och den är ju värd som, det finns ju en världsserie och en Europaserie. Mm. Och alla de kör på Pirelli? Ja. Det ingår i FIAs GT4-reglementet, så ska man åka på Pirelli. Då kör vi Slicks. Mm. Vi kommer även köra i Sverige i år. Ja. Fyra tävlingar tillsammans med STCC. Mm. Vi har en förare här som testar sin nya bil. Ja, precis. Jag har sett. Ja. Ja, och det är Pirelli där också som gäller. Ja, det är Pirelli. Hela GT4. Ja. Runt om hela världen då. Japp. Mm, vad roligt. Och där får ni ju rätt mycket data såklart, för det är så många som kör. Det är otroligt mycket data. Ja. Och då har jag ju, då räcker inte våran kompetens tillräckligt. Och det är ju för att vi har ju fått så väldigt mycket data in och då måste någon kunna analysera den här. Så att då tar vi in tekniker ifrån våran serviceavdelning i England. Mm. Som är Pirelli Motorsport. De utvecklar ju tillsammans med F1 då. Det är därför de ligger i England. Mm. Så då kommer det mekaniker därifrån och är med på alla GT4-racen. Ja, vad roligt. Mm. Och de har en enorm kunskap. Ja, precis. Ja, de har hållit på lite och varit ute i fält en del. Mm. Ja, det är svårt. Man kan inte vara med på allt. Nej. Så är det ju. Nej. Och sitter med här i lilla Sverige så vi får väl acceptera det att vi inte är det största landet i världen. Nej. Ja, man har ju lite fördelar har de också, för att i och med att bilarna är så väldigt hårt reglerade vad du får åka med. Ja. Det finns något som heter P-book. Och det är ju en bok som talar om hur du ska jobba med just ditt däck på din bil. Mm. Med en ofantlig massa data. Och det är ju lättare här i Time Attack är ju lite friare. Det finns ju en väldig bredd på bilar här. Oh ja. Den bredden har man ju inte i GT4. Nej, det är ju väldigt fria reglementen och så. Ja. Så att det är ju... Det är inte alls här får man försöka lite på lite sunt förnuft och liksom hitta. Jo, men alla får hitta en väg. Det finns inget färdigt schema för alla. Nej. Så är det. Och det är lite skärmen också. Ja, men det är kul. Det är det som jag tycker är roligt med de här. Den här typen av sport, att det är så mycket olika bilar. Ja. Någon kommer med en GT3 RS och någon kommer med en turbokonverterad M3. Precis. Ja. Det är skitroligt. Ja, det är ju mer udda det är egentligen. Det är ju fantastiskt roligt att se. Ja, kreationer. Ja, det har ju dykt upp en hel del konstiga bilar genom åren faktiskt. Ja. Det har det gjort. Ja. Och sånt är ju alltid roligt. Ja. Men då hur ofta är alla GT4 racer som de här teknikerna kommer då? Ja. Ja. Och det var fyra racer också. Det är fyra racer i år, ja. Ja. Mm. Så vi börjar i Skellefteå i juni. Mm. Och så har vi en tävling på Gelleråsen och en på Mantorp. Jag kallar dem inte i huvudet. Anderstorp och en på Mantorp. Ja. Så då är vi med allihopa. Mm. Kul. Så då är Anders med och jag är med. Ja, alla utan en tävling. För jag ska också åka iväg och busa lite. Jag ska åka på Nybyring. Ja. Själv. Ja. Så att, men annars så vill vi vara ute på alla de tävlingar också. Och vi kommer ju vara på alla Time Attack. Mm-hmm. Så, då får vi se de andra resorna också. Alltså. Ja. Ja, men det är ju kanon. Och Anders tar med sig lastbilen på sina GT4 resor också då. Ja. Det blir det. Det är ju rätt bra service. Ja, så men beställer det... man däck så tar jag med dem dit och lägger på dem på plats. Då. Ja, absolut. Ja. Och det kan även vi som har beställt härifrån och får också den hjälpen. Liksom, ja. När vi väl kommer till det. Ja, det var ju kö i morse. Ja, och jag såg det. Vi blev lite försenade och hade mycket däck att lägga om. Så att, vi kommer finnas på plats. Mm. Vi har satt liksom lite begränsade öppettider på när vi jobbar i
däckserviceverkstaden om man säger så. Ja, precis. Så att det har gått ut, hoppas jag. Micke har skickat ut till alla. Ja, men det har nog kommit på WhatsApp. Ja. Jag har inte läst det än. Jag har fått upp med podd. Ja, vi vill ju titta lite också. Ja, precis. Ja, men det är kul. Jo, men precis innan förra, jag kör ju pass idag också. Ja. Sitter ju här i reservråden och håller på. Och innan det nu, förra luckan jag hade, så gjorde jag ju podd med Polestar-grabbarna. Ja. Och då berättade de att det är ett specialdäck för en Pirelli på den. Ja. Det var lite spännande. Har du någon, har du någon historia på det? Man kan väl säga att det är väl alltid så det börjar. Ja. Pirelli jobbar väldigt mycket med oimärkta däck, säger vi. Och det är ju att däcket är märkt för en speciell bil. Ja, nu är just det. Det känner jag till. Porsche har ju egna däck. Ja. Ja. De är ju ännu omärkta. Ja. Och så, ja, men om man tittar då på det som, de som var tidigt ute, så var det ju BMW. Mm. De hade en stjärna. De ville ju vara först. Så de har stjärnmärkta däck. Då är det till BMW. Aha. Audi så står det AO. Aha. Mercedes så står det MO. Alltså Audi only, Mercedes only. Aha. Och på Polestar-bilen så står det faktiskt VOL. Okej. Okay. Det är Volvo. Aha. Ja. Så att Volvo är ganska nya med att ha märkta däck. Men det de säger att det är specialutvecklade däck. Ja, det är det. Och det är ju alla de däckarna som är märkta till ett visst däckfabrikat. Mm. Är ju utvecklade efter den bilen. Ja, och det precis, är bil, så det ska passa in med det passet och så vidare. Och det är biltillverkaren som sätter specifikationen. Ja. Volvo har vi ett väldigt tajt samarbete med. Vi har två killar som jobbar på fabriken på Torslanda. Mm. Och hjälper Volvo att utveckla däckarna tillsammans och få fram rätt produkter. Vi sitter på originalmonterat på nästan 80% av alla stora hjul på Volvo-bilar. Mm. 18 tum uppåt, då pratar vi. Ja, precis. Och det är ju lite våra nisch. Ja. Men det är faktiskt, sportigare däck. Ja, det är faktiskt så att så är även våra troféodäck. Ja. Det finns också vissa som är specialutvecklade. Där du har Porsche-märkta däck. Du har McLaren-märkta däck. Du har Pagani-märkta däck. Men om jag nu köper ett par Pagani-däck och slänger på min BMW. Mm. Blir det någon som blir arg på mig då? Nej. Nej. Och det kommer förmodligen det funka hyfsat. Ja, det gör det säkert. Ja. Men det finns alltså såna här. Men har man en Pagani så köper man inte Audi-däck. Nej. Punkt slut. Nej. Men alltså man kan gå till ytterligheterna. Jag hade en kund igår som har en McLaren. Mm. Och han behövde nya bakdäck. Det är så att McLaren-däcket har ett visst mönster på sina bakdäck som sparar en diffuser i kolfiber på just den McLaren. Ja. Då vill man inte köpa ett annat däck. Nej. Som inte sparar den diffusen. Nej. Ja, det är ju att gå till ytterligheterna. Ja, precis. Ja, men det finns en tanke bakom. Absolut. Det är inte bara att hitta på. Nej, det. Den där märkningen betyder faktiskt någonting. Inte bara att men vi ska vara lite exklusiva, utan det finns alltid en tanke bakom. Ja. För det här är ju ett klockrent exempel på det. Ja. Man kan titta på Lamborghini Gallardo och en R8. Två samma plattformar egentligen. Mm. Ja, i princip samma bil. Ja. Men de har helt olika däck. Ja. Även om det står samma på sidan, det står att det är ett Pirelli P0 i det här fallet då. Mm. Så är det två helt olika däck. Och de funkar inte bra att sätta. Ju extremare bilen blir, ja, då kan du märka av den här skillnaden. Men om du har din vardagsbil och du får ett Audi-däck på en Volvo. Det är inte hela världen. Nej, men jag köper en V90 och råkar hänga på ett Audi-däck på den från en A6. Nej. Ja, jag skitsamma. Nej, men håller du det med nya bilar så ska du försöka in i det sista att ha ett märkt däck om bilen har det. För att det är vissa saker som du kan gå miste om egentligen i egenskaper. Och det är inte säkert att du märker de egenskaperna direkt, utan det kan ju vara lite våtgrepp eller undanmanöver eller livslängd också så här. Men det har inte gått så långt att det blir som heltypsgodkännande att du måste ha just det däcket. Nej, men vi går ju däråt. Ja, för det känns lite grann på vibbarna här att hamnar vi där till slut, tror du? Ja, det tror jag. Jag tror till och med att vi kommer ha sändare i bilen så att du måste connecta däcken med bilen. Ja. Det är inte långt borta. Vi har... Koda in däcken. Har vi mer grejer som kan strula? Ja. Ja. Ja, men jag tror faktiskt det. Ja, då gjuter de bara in och chip då, medan när de gör däcken, tillverkar de. Vi har ju chip i däck idag. Ja. Våra VRC-däck till rally.
Ja, det är klart, för de ska ju... De ska ju kodas in. Ja, precis. Och vi har ju det är ju streckkoder på alla, så alla däck har ju ett eget ID-nummer som vi tävlar på. Mm. Det är slicks och allihopa. Och det är ju mest för att man ska kunna identifiera dem ute på banan. Mm. Men nu har vi i VRC så har vi satt i ett litet chip så att du inte behöver gå fram och leta rätt på koden, utan du... Nej, den känner av det bara. Ja. Och det kommer även på vanliga däck. Lastbilsdäck har det funnits på ganska länge faktiskt. Så du kan, då kan du se hur långt det har gått säkert också, eller? Ja, det är inte så lätt. Nej. Jag tänkte för att det satt något djur som kände av och snurrar och sådana saker. Men... Temperatur? Ja. Ja. Men alltså det där kommer att komma när det synkar ihop med bilens system. Ja, sen sitter man i bilen och så får man upp en display och ser man alla däckens temperatur. Ja. Oh, fan vad coolt. Det får du redan idag. Ja. Köper en ny Marsa idag så får du den informationen. Ja, från däckchippen då? Eller? Ja. Ja. TPMS-sensor. Ja, just det. Ja. TPMS-sensor, då får du tryck och temperatur. Ja, det är klart. Så det är inte bara tryck på den här. Nej. Men känner den av däck, den känner av stommens temperatur eller luftens temperatur? Luftens temperatur. Ja, precis. Ja. Så det, men det är ändå... Ja, det är ändå en fingervisning. Ja. Vi är rätt kommun. Och ja, och alltså det finns ju ingen begränsning egentligen vad man kan droppa i för information i ett chip. Nej, alltså, det är... Ja. Ja. Så att jag är ganska säker på att vi kommer att behöva koda våra däck till bilarna. Alltså vi pratar om... Och så längre de mjukvaruspärrar i bilen. Ja. Vissa däck går inte att koda in och då vill den, då kan du lägga in det i drive. Då kör du bara limp. Ja. Ja. Du kan inte köra fort. Nej. Får åka i 30 om du har fel däck. Precis. Åh. Tråkigt. Vad arg jag kommer bli. Men sen kanske bilen åker iväg själv och byter däcken också. Ja, det är inte orimligt. Nej, men självkörande bilar. Ja, det är... Ja. Vi kommer ju dit. Ja, och bilen känner av. Nu börjar däcken bli dåliga. Jag bokar upp ett byte. Ja. Ja, ja det finns hur mycket där, som ja, men där är däckbranschen idag och diskuterar de här frågorna. Hur ska det hanteras? Liksom? Ja. Det, som väl är behöver inte jag hålla. Jag kan hålla på med lite roligare grejer. Ja, jo, men motorsportavdelningen känns lite bättre än det här. Just den här... upplåsta grejer, jag har svårt för det. Ja. Personligen, jag tycker det är tråkigt. Vissa grejer, som de vet mycket här om de här 180 km spärren på Volvo. Ja. Men ärligt talat, när man ut åker bruksbil, då kör man inte fort 180, så det skiter jag i. Nej. Men tanken på att det finns stör mig lite grann. Men det behöver. Det kan ju vara livsavgörande. Ja, men livsavgörande, alltså 180 räcker nog. Ska jag ta akuten med någon som är skadad, då måste säger köra tysken fort. Samma sak, tror du? Nej, det tror jag inte. Men nej. Jag säger det här, så att ja. Måste jag köra fort en 180? Ja, det, jag vet inte. Nej. Det, ofta behöver man inte det. Nej, det behöver man inte. Men som sagt, just tanken av att någon annan bestämmer. Ja, jag vill kunna köpa de däcken som jag känner att jag vill. Ja. Ja, men det finns säkert de som kan hacka några system i framtiden. Det kommer säkert göra. Ja, det får vi se. Men det är inget problem vi har nu. Nej. Nej, det är inte. Vilka däck alltså nu pratar vi om trofé-däcken här nu. Vilken storlek på däck är det som oftast går? Alltså jag tänker på tumnen då. Vilken fälgsträck? Nej, men alltså i år är det ju en verklig boom på 265 35 20 och 325 30 21. Och det är nya Porschar. Ja. Vi säljer allt vi får hem. Ja. Det är en väldigt, väldigt åtgång på de däckarna. Det är Porsche-däcken som går åt mest. Punkt slut. Ja, det är det. Ja, men alltså, Porsche är väl den vanligaste bilen man har om man är lite track day. Ja, Norge suger åt så många, alltså de... Jag brukar säga att det är den smartaste bilen. För den bara går ju. Ja. Ja, man får byta däck och bromsbelägg och sen kör man bara. Ja. Ja. Nej, men det är så för gemene man som köper en bil och vill åka på banan så är ju Porsche en väldigt bra alternativ i Sverige. Och därav också att det går åt många av de veckorna. Men det är extremt mycket i år alltså. Det är väldigt Porsche. Bra. Och sen är det, våra nisch är ju lite grann att vi har några få 15 tum, 15 och 16, 17 har vi kanske bara fyra storlekar. 18, där börjar vi liksom med våra volym. Så. Men 18, jag blev lite intresserad då när jag hörde att Pirelli skulle vara med. Så jag har varit in och tittat på vad som finns i storlekar och sånt där. Mm. Och jag tyckte att 18 var lite begränsat fortfarande. Ja. Det, är ju, det börjar bli friare på 19 och 20. Ja. Ja. Det, och, alltså och det... lutar det åt att det kommer bli så fram till att det blir större och större fälgar?
Ja, jag har inte sett någon bilmodell som har kommit ut med en mindre modell än vad den har gjort. Nej, precis. Nej, men jag tänker däcktillverkare och sånt där. För jag menar, när man kör tävlingsbil så är 18 tycker jag, jag kör ju på det själv. Och ja. det är en himla bra storlek. Alltså, den är lagom, den blir inte för mycket. Ja. En 20-tumsfälg, liksom, så stora bromsar behöver jag inte. Nej, men man kan ju ha andra bromsar ändå. Vi kan ju gå ner och titta på ett F1-hjul som står i våra monter. Mm. Ja, de gamla 13-tummarna här nu. Ja. Ja. Fast de lägger om den. De kör ju 18 till nästa år. Nästa år blir det 18 tum. Men det är ju ett 5 tum i hopp. Ja, det är rätt mycket. Men 18 tum är ju inte speciellt stort idag i alla fall. Nej, det är det faktiskt inte. Det är ju en standardstorlek. Ja. De flesta produktionsbilar har ju 18. Mm. Ja, alltså 18 tum är den... Ja, jag tror att det är den vanligaste. Just, alltså att man går ut på 18 tum. Vi i Sverige har ju ganska stora hjul på våra bilar, men det beror på att vi åker ganska stora bilar om man jämför med övriga världen då, det är mer SUV i Sverige. Nej, inte SUV heller, alltså 18 tum sitter ju på vilken Passat som helst. Ja, jo. Så att 18 tum är ju en volymstorlek idag. Ja. Men ändå har ni lite begränsat på just race-däcken. Jo, men det är ju för att de bilarna som vi vänder oss mot då, ja, är ju alltså nyare sportvagnar, GT-vagnar och då är det ju 18 och upp till 21 då. Ja, precis. Vi kommer faktiskt till och med 22 tum. Mm. Och det är ju för att Lamborghini har släppt en Urus. Ja. Så då kommer det även R-däck, Trofeo R, till Urusen. Ja, jo, det är klart man måste ha det om man åker Urus. Ja. Ja. Får se när vi får se en i Time Attack. Första SUV:en. Den är nog för stor, men de går ju rätt fort har jag sett. Ja. Det är ju ingen dålig bil. Det är en fantastisk bil faktiskt. Ja. Ja. Ja, jag har ju tyvärr inte provkört den, men jag har sett dem. Aj. De verkar rätt coola. Jag fick ju nöjet att åka med Stig Blomqvist i en Urus. Så ja. Vi har en testanläggning uppe i Luleå. Ja. Och där vi lanserar ett nytt dubbdäck. Och... Pirelli är det enda däckleverantören som har ett däck som är godkänt på Urusens vinter. Finns inte det här på YouTube? När Stig, det gör det säkert. För jag förmår att jag sett ett klipp när Stig Blomqvist kör en sån i en gul. Ja, vi hade en gul och en blå. Ja. Ja. Jag tror jag sett det. Ja. Men det kan ju vara att hjärnan spetsplattar också. Ja. Det är inte omöjligt. Det är, sånt där händer ju. Nej, men han var med på vårat event där uppe och körde. Och var ju, ja, bakstorleken är ju 315 eller om det är 335. Dubbat. Fan. 21 tum. Oj, oj, oj. Men det var schysst att åka med Blomqvist. Han är skön. Han är duktig på det där. Han är tung, den här bilen. Det är väl inga problem för honom med den erfarenheten. Nej. Nej. Nej, men det kändes säkert kan jag säga. Ja, men det kan jag tänka mig. Ja, men det låter som en ganska bra dag där. Ja. Faktiskt. Jag trivs på jobbet. Ja, det kan jag tro. Ja, jobba på motorsportavdelningen, det kan ju inte vara tråkigt. Nej, inte än så länge. Nej, jag tror inte det blir det heller. Nej. Det känns som ett bra jobb. Jag tror det. Ja, du kan säga till när du slutar. Ja, okej. Ja, kan jag hoppa in där istället. Ja. Det är när jag blir gammal. Ja, ja, det är ju en stund kvar. Men du, ja, vi har ju gått igenom planerna för framtiden. Ni ska vara med på alla racen. Ja. Ja, och ni har Trofeo R-däcken med er, men det är ingenting man kan köpa på plats, utan det måste man boka. Och då får måste man boka in så snabb. Ja, jag gör allt vad jag kan för att vi ska försöka få och hålla lite lager. Normalt sett så finns det inget lager på troféer, utan det säljs direkt. Ja. Anders är duktig. Han har nog ett norra Europas största lager på Trofeo R-däck och rallydäck överhuvudtaget och Racing Slicks. Hur hittar man Anders? Psport.se. Mm. Eller så kommer man ner och snackar med oss lite. Ja, precis. Så. Ja, man, är man på racet man så, på plats, så kommer man ner. Men jag tänker på publik och sånt som hör. Mm. Och Anders har ju också, säljer även lite motorsportutrustning. Mm. Apex.se då. Som kan man gå in. Stolar och rattar och utrustning till det mesta inom motorsport. Mm. Ja, jag såg att han ställde ut massa stolar där borta och hängde upp lite overaller och sådär. Jajamän. Ja. Hjälmar och... Så att, det är både motorsport, personlig utrustning och då däcken. Ja. Mm. Och det vill man ha Pirelli och Trofeo R, då är det dit man vänder sig. Mm. Ja. För de som lyssnar på det här är förmodligen dels då vi som är med såklart i serien. Mm. Och sen är det ju säkert en hel del andra som är ute i Sverige och lyssnar på det här. Och det är nog kanske en annan som vill prova ett Pirelli-däck. Ja, ja. De är så välkomna. Ja, det förstår jag. Det är kanon. Ja, har ni
Har du någon uppfattning om hur snabbt det är jämfört med konkurrenter? Som jag vet, det man hör om Porsche, ja, då alla jämför ju med Cup 2R. Ja, jag refererar bara till egna erfarenheter. Ja. 8/10 på minuten. Ja. I rätt utförande. För det är så här, om våran största konkurrent är fransk. Mm. Och de, om man byter från den franska leverantörens fabrikat och går på Pirelli, mm, då kan man också öka på sin camber lite grann. Mm. Ja, sådana saker gör ju skillnad. Ja. Ja. Och då håller våra däck för det. Mm. Och då åker det lite fortare. Så det krävs att man även anpassar sin bil, jo, för det däckfabrikatet. Ja. Men det är ju, man vill åt varvtiden. Ja. Om vägen till varvtiden är att ändra i vinklarna, då måste man göra det. Mm. Alla däck trivs ju inte med samma vinklar. Nej. Så är det ju. Så gör att däck alltså, tål lite mer stryk helt enkelt. Precis. Ja. Och då går det lite fortare. Ja. Ja, men sånt är ju lite kul faktiskt också att ha med sig. Och vi har även upplevt ungefär samma sak på slicks. Mm. Rätt inställt så är vi de där 6-8/10 på minuten då, ungefär. Ja, det gör skillnad. Ja. I sammanhanget, det gör det. Och så det är ju faktiskt så att slicks, så är det ju lite friare, och där är det kanske lite svårare också, för slicks är mycket mer, det är mer teknik och det krävs mer. Ja, slicks har vi inte pratat så mycket om nu, känner jag. Nej. Det har vi glömt. Men vi har ju liksom en klass här också som åker, jag har inte gått runt och tittat, men jag har sett att det finns flera olika fabrikat i alla fall. Och slicks är ju svårare att jobba med. Men ja, generellt tycker jag ju att det är mycket roligare att åka med slicks när det väl funkar. För det är, man blir ju imponerad av greppet. Det är helt galet. Ja. Jag har faktiskt en gång har jag provkört helt flång nya slicks. Ja. Den gången, det var ju då när STCC körde på 17-tums slicks ett tag. Ja. Och jag fick tag på såna helt nya som jag testade på min gamla E30 jag hade då. Ja. På Mantorp. Och det var en häftig känsla. Ja. Det var inte lik någonting annat. Nej, ja, men då har vi någonting gemensamt. Mm. M3, E30, STCC-slicks på Mantorp. Ja, men då så. Ja. Ja. Det är fantastiskt roligt. Och verkligen känna det här greppet. Och vi har ju en slogan, power is nothing without control. Ja. Och den blir så slående när man känner... När man har dålig däck så vet man det. Ja, alltså det går att åka fort om du har bra grepp. Du behöver inte ha de där sista 10 hästarna i bilen. Nej, du kan hålla en högre fart genom kurvan. Precis. Ja, och då får du en högre slutfart också. Du behöver inte riktigt den accelerationen. Nej. Nej. Men det tycker jag känns som ett par bra visa ord för här på slutet. Ja. Ja. Har du träffat Mario Isler någon gång? Nej. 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 Det är han som brukar vara på F1 och blev intervjuad. Ja. Ja, han låter himla roligt. Ja, vi gör det. Italienare såklart. Ja. Om du inte har någonting att tillägga? Nej. Bara att vi ska ha riktigt kul i sommar. Ja, det ska vi. Ja. Det ska vi. Och vill man komma och snacka med dig och Anders, vet man, ja. Ja, så gör man det i Pirelli-lastbilen. Dagarna du är med. Ja. Ja, och så får man ta sig snack där och diskutera. Ja. Finns det, har du eller ni då, med all erfarenhet, har ni någon sån här, vad ska man säga, kalla det för, gyllene grundinställning som säger säg att jag köper en Porsche då. Det är ett jättebra exempel. Ja. Och sen har ni någon form av grundinställning. Det här ska du börja med. De här vinklarna, börja med de här och sen så får du se vad som händer. Har ni såna fakta som ni själva har? Alltså? Nej, jag vågar inte spesa det till en Porsche. Nej. Utan det är mer från... Nej, vilket exempel som helst. Nej, men från min erfarenhet som jag har även varit mekaniker alltså på race i lite olika stall. Mm. Vi kör lite DTM-mäscher och i V8 Thundercar och lite sådana. Ja, just det. 2 grader camber, 2 mm to out. Ja. Börja där. Kanon. Mm. Där tycker Pirelli. Där börjar, nej, men börja där med din bil. Ja. För alltså, vilken gatbil som helst som du ska ta in och köra med på banan funkar med den inställningen. Mm. Och sen får man börja mäta temperaturer. Ja, precis. Och se om det är för varmt på ytter i linjekant och så vidare. Så det är en bra regel att börja där. Mm. Ja, men kanon. Ja. Tack så mycket för de orden. Tack så mycket. Tack. Hej.